Ja, var är vi idag? Vi är i gamla Gävle och tittar efter, vad kallar det så? Svarta frun. Svarta frun. Hildegard Krysell. Har vi varit med om någonting hittills? Nej, jag har fått upp lite ord. Döm. Kvinnor, klockor, lysande, rövare, läkare, krets, kadaveren. Kanske menar man klaveren, hon sa kadaveren. Nothing, skriver jag nu. Hon bodde alltså här i det där gråa huset där. Men man ser henne oftast här. Ja, det är konstigt också. Men det kanske var, det här tillhörde kanske det förr. Och så smet hon ut här. Hon kanske tog emot kunder här och sen, eller mötte upp dem, man vet inte. Det blir en massa hungrig när man dricker alkohol. Ja. Mormor. Det där lät inte som mormor, det lät som mormor. Mormor. Kikar in. Men alltså det ska finnas något mer café som jag inte har sett, utan det var bara där.